Men ämnet idag då som jag ska prata lite om, det är nära döden upplevelse. Alla vet ju vad det är. Det är ju det där folk som har dött, betraktas som döda, hjärtat och hjärnan har ingen aktivitet. Men efter en massa återupplivningsförsök så dyker de upp igen, och då har de, en del av dem har ju berättat en del att de har upplevelser. Ofta så bor de i taket, höll jag på att säga. Svevar upp till sjukrummets tak, och så ser de hur läkare och sjuksköterskor håller på och återupplivar kroppen. Och det vimlar ju av sådana här berättelser. På senare tid har ju som sagt läkare och neurokirurger och sådär visat stort intresse för den här typen av upplevelser. Och det har ju då samlats enormt mycket information, och det här kan man ju ta del av på internet naturligtvis. Men det har ju naturligtvis förekommit i alla tider, självklart. Även min mormor drabbades av det där, om ordet drabbas rätt. Hon drunknade, men de drog upp henne och lyckades återuppliva henne. Det här hände ju innan jag föddes, det var någon gång på 30-talet, men min mamma berättade. Och min mormor blev så arg att de hade dragit upp henne, för hon hade hört så vacker musik, hon hade sett ett vackert landskap och sett en massa trevliga människor som var där och välkomnade henne. Så hon blev väldigt arg när de ryckte bort henne ur denna trevliga värld. Så att efteråt så kanske hon funderar mer och kanske var tacksam ändå. Men i alla fall. Så att det här är naturligtvis urgammalt. Men vi lever ju i en, vad ska jag säga, vetenskaplig tidsålder. Allting ska ju undersökas noggrant och sådär. Annars är det lite tvivlaktigt. Folk upplever sig, ja, det är han, det är hon och så vidare. Det kan man vifta bort. Men därför har ju många människor börjat forska det här allvarligt. Och den första som man tänker på, det är ju Raymond Moody. Många av er kanske känner igen namnet. Han var ju en börjare där som började med att kartlägga och samla information. Han var ju läkare, så han såg ju många människor dö eller nästan dö. Så det där startar ju en utveckling. Och sen dess har ju massor med läkare och neurokirurger och forskare och så vidare försökt att förstå de här upplevelserna. Och för en drygt 10 år sedan så började en grupp på University of Virginia, en grupp som just sysslar med sjukvård och forskning vad det gäller människors situation. Och den gruppen, de ägnade då 10 år åt att samla in information. Och jag menar, man kan ju tänka sig att man förklarar att det där att folk upplever att de är i taket på sjuksalen och tittar ner. Det kan man ju förklara med att möjligtvis genom på olika sätt de får in någon sorts information genom öron eller sån där, någon intuitionskänsla, och sen tolkar hjärnan in det som om man svävar i taket och ser ner. Det kan man ju tänka sig, allting är ju nästan möjligt. Så därför såg den här forskargruppen i Virginia, allt det här kan man ju hitta på nätet om ni letar. Själv såg jag det ett BBC-program så, där de redogjorde det här för sina forskningar för några år sedan. Men i alla fall, de satte verkligen tänderna i och forskade framför allt i de här undersökte när människor hade berättat saker som inte skedde i själva sjukhussalen där de själva låg, utan någon annanstans i sjukhuset eller utanför sjukhuset, och försökte ta reda på, finns det någon möjlighet att på annat sätt skulle kunna fått den informationen. Och då kunde de göra skala bort många upplevelser, för att det liksom inte, ja, det kunde inte bortom allt rimligt tvivel utesluta att de på något sätt nått av information. Men sen
vimlade av fall då det inte gick att på något sätt hitta någon annan möjlighet än att medvetandet, hade lämnat kroppen och bevittnat det där vad de nu hade gjort. Så de presenterade det där som sagt i någon konferens för 2 år sedan tror jag det var. Och ja, la fram allt sitt material och sa att bortom allt tvivlet, vi har gjort alla vetenskapliga test så att säga, så vi kan konstatera att det är ett faktum att medvetandet kan lämna kroppen. Och sen var det många som funderade över det, och det var en grupp i Stanford University i Kalifornien som inte ifrågasatte själva undersökningen, men tänkbara slutsatser. För de säger att det finns ingen liv efter döden, det var deras övertygelse. Utan de granskade för det första allt det här materialet, och i sin rapport så förklarar de, ja, allt det här materialet, det håller. Det är vetenskapligt godtagbart. Så alltså att vi får hålla med om att det vi kallar medvetandet eller själ eller vad som helst kan uppenbarligen lämna kroppen. Det kan inte förneka. Men, sa de, och det var alltså deras invändning, kom ihåg att det här är nära döden upplevelse. Och de sa, döendet är ju trots allt en process. Jag menar, vissa organ dör, andra fortsätter att fungera ett tag till. Till exempel hår och naglar växer ju även efter att resten av kroppen har varit död ganska avsevärd tid, kan det vara, säger de. Så vi vet inte nu, sa Stanford-professorerna, vi vet inte exakt hur medvetandet kommunicerar via hjärnan med resten av kroppen. Det får framtida forskning utreda. Men det här kan tolkas som att medvetandet på något sätt är utanför kroppen, kommunicerar ändå på något sätt som vi inte känner till just nu, vidare forskning får säga det. Men att gradvis så kommer också medvetandet att dö, men det är en process. Det var deras kommentar till det. Men det viktiga var ju att de höll med om att det måste betraktas som ett faktum att medvetandet kan lämna kroppen, vad nu det är. Och det är ju liksom vidare forskning. Men det är ju väldigt bra utgångspunkt, eller hur? Vi kan alltså konstatera att medvetandet kan existera för kroppen. Det är ett faktum. Sen att massor med forskare inte har en aning, inte är intresserad och inte lyssnar på men så är det ju alltid. Det tar ju tid innan någon pionjär inom forskning får något allmänt genomslag. Det är ju en mur så att säga av materialistiskt tänkande. Det har ju liksom ifrågasatts redan på Einsteins tid, så var det ju så insåg att den gamla skolfysiken eller den newtonska fysiken, det är ju bara en förenkling egentligen av den så kallade, vad vi vuxna kallar verkligheten. Men sen kommer ju kvantmekaniken och så allt sånt där. Materialismen, den klassiska materialismen, är ju egentligen död. Men den lever i skolor och sådär. Och den har ju praktiska användningar. Så det. Men varför är det då viktigt att de här nära döden-upplevelser kan konstateras är ett faktum, vetenskapligt hållbart faktum? Jo, av två skäl så är det viktigt att ta del av det och sätta sig in lite grann av den typen av argumentering. Jo, för det första, som sagt, den materialistiska tänkandet eller världsuppfattningen är väldigt destruktiv på många sätt och hindrar människors utveckling. Den gör att vår världsuppfattning blir väldigt begränsad, väldigt mekanisk kan man säga. Och det är inte särskilt bra. Nu
i vardagen så, så gör inte folk. Jag menar, man kan använda en materialistisk syn när man räknar fysiska och fysikaliska problem. Men i vardagslivet så litar väldigt mycket på vår intuition. Vi betraktar känslor som empati och kärlek och så är väldigt viktiga, vilket egentligen materialistiskt inte har något riktigt klart syfte. Så det är en sak, och konst och musik följer ju inte materialistiskt tänkande. En poet, han har ju andra drivkrafter. Han sätter ju så att säga hjärtat för hjärnan. Det är ju hela poängen med poesi, musik och så vidare. Men ändå så begränsas den materialistiska ideologin, begränsar ju ändå på många sätt utvecklingen av människan. Och det är det, folk som har haft en nära döden upplevelse eller någon annan form, man kan säga andligt kommunikation med någon andlig värld, andlig verklighet, någonting bortom det här väldigt enkla fysiska liv som vi lever just nu. De människorna upplever ju att de har, deras liv har blivit mycket rikare. De känner en större ansvarskänsla, en större optimism, en vilja att hjälpa och stödja. Och det måste ju vara en viktig sak i ett samhälle, i relationen mellan människor. Att man vänder sig bort från en mer ytlig attityd och relationer till människor och börjar utveckla mer sitt inre jag. Så därför är det viktigt att det blir mer så att säga accepterat som en utgångspunkt istället för att fastna i ett ytligt materialistiskt tänkande. Och vi ser ju hur det utvecklas. Vår vän Peter Åkerbäck och Liselotte Frisk nu har gått vidare till andra världen. De skrev tillsammans en bok, eller flera böcker, och de forskade just om människors attityder till vad vi kallar andliga företeelser, andliga upplevelser. Ni kommer ihåg boken kanske, den mediterande dalahästen heter den. Och de har intervjuat många människor i Dalarna just om hur folk uppfattade saker och ting vad det gäller förhållandet mot en mer andlig värld. Det visar att hälften i rundtal av människorna i Dalarna, och jag antar att de representerar människor i allmänhet, inte bara Dalarna, så hade egna upplevelser eller hade någon närstående som hade haft någon upplevelse av typ sett någon ängel eller hört någon röst eller sett några spöken eller andar och så vidare. Och det är ju väldigt mycket folk egentligen. Hälften egentligen har någon sorts direkt erfarenhet eller med någon närstående, en indirekt erfarenhet kan man säga, men personer de litar på och älskar och så vidare. Och sen är det att många människor utövar ju många olika former av vad man kan säga andliga övningar, meditation, yoga, som man kanske inte upplever som religion, men de kommer ju från religion, från hinduism ofta eller buddhism och så vidare. Så att i allmänhet är ju folk mera andligt klingande, men den officiella, vi kan säga makthavare som bestämmer hur vi lägger upp planerna för skolan, vad ska innehålla sådär. De är ju fast i ett materialistiskt tänkande och det är väldigt svårt att liksom vidga den här vyn än så länge. Men saker och ting förändras ju och det är en riktning åt det hållet. Och ju mer kan vi säga, musik spelar ju allt större roll i människor. Alla går ju med hörlurar och lyssnar. Och det är ett sätt. Konfucius, han sa en gång att ritualer, vilket man kan säga lagar och ordningar, så där, skapar ordning på jorden. Men musik skapar harmoni med himlen.
Därför att då är inte lagar, regler som är det viktiga, utan det är mer att vi utvecklar vår inre känsla. Musik är ju någonting som går i hjärtat på ett helt annat sätt än att läsa en redogörelse för asfaltens utvecklingsanvändning i Sverige eller något sånt där. Det kan vi ju lätt förstå. Så att människors sökande efter konst, poesi, musik är ett yttre uttryck för en längtan bortom den här ganska tråkiga vardagen på många sätt. Om man bara tänker, ja, det gäller bara att jobba, skaffa mat så att man kan skaffa pengar för att få mat och husrum och så vidare. Men människan vill ju sväva högre än så. Och tendensen går åt det hållet. Och det finns till exempel en samling av forskare inom olika områden. Många inom medicin i första hand. Som heter The Galileo Commission. Och där är forskare som då studerar typiskt nära döden upplevelser förstås. Men alla typer av, man kan säga, uttryck av andlig karaktär. Och liksom verkligen uttrycker det på ett sätt som är vetenskapligt hållbart. För som sagt, vetenskapen har väldigt prestige i dagens samhälle. Vad en magiker säger, en poet, ja, det är trevligt i och för sig, tycker de. Men yttersta ordet, ja, det kommer någon professor som vevar på någonting. Men hur vi ska liksom närma vetenskap och religion eller andlighet och konst, det är ju en utmaning så att vi får en enhet, vi förstår världen, hur den fungerar. Inte bara ur en väldigt snäv vinkel. Det tror jag alla människor håller med om. Det är inte någon frågan om det, så att säga. Och när man ändå håller på med det, Galileo-kommissionen, det kan man ju googla på. Sen finns det ju, Netflix har en väldigt bra serie som heter Surviving Death. En del kanske har tittat på det. Där tar de också upp olika aspekter utan att ha någon åsikt, så att säga. Egentligen, de bara belyser olika aspekter. Och det är det som behövs. Vi måste bli mer medvetna. Eller vi är väl redan det. Men jag menar, befolkningen i allmänhet, de 10 miljoner som bor i det här landet, måste kunna stå upp för sina känslor och sin intuition och inte låta makthavare med en materialistisk ideologi dominera allt för mycket. Inte minst inom skolor. Hans kommer ihåg, vi hade ju någon möte där det var någon religionslärare. Han var väl chef för religionslärarna i Stockholm eller sånt här. Och han kom till lokalen och pratade. Och då hade det visat sig att de hade gjort en fråga där i Stockholms skolor. Och då hade de frågat, vilket ämne tyckte eleverna var roligast och mest intresserade av? Och då hade ju svaret varit religionskunskap, vilket som religionslärare gladde ju honom. Och skälet var ju att det var det enda ämne, sa de, där alla människor, alla elever kunde ha en egen åsikt och inte fick höra att den var rätt eller fel. Allting annat, det mesta i skolan, det är egentligen rätt eller fel, sant eller falskt. Om du säger att 2 och 2 är 5, då säger läraren, nej, fel, det är 4. Om du säger att en kemisk formel är si och så, eller bla bla bla, allt det, eller du säger en engelsk fras, the eagle are coming. Nej, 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 säger han, det ska vara is coming, det är bara en. Eller hur? Sant eller falskt, det genomstrålar skolvärlden, förstås. Det kan inte vara på något annat sätt. Men just i religionskunskap kunde folk utveckla sina egna tankar, sina personliga upplevelser, utan att bli hånade. Jag hoppas den bästa i de flesta klasser. Och det är väldigt viktigt för en personlig utveckling. Så återigen, bejaka det inre. Det behövs mycket mer i skolan. Det är klart att det ska vara fakta. Men det viktiga är att utveckla karaktären. Det som är många, på engelska säger character education. Och i många länder så betonas det mer.
Medan den svenska skolan är, nämner så att säga i värdegrunden några högtidliga ord, men i praktiken ges inte mycket tid till det, till varje lärare, vilket är bra, men då måste ju lärarna vara medvetna om vikten. Så det finns så mycket, när jag pratar lite med kyrkoherden här i Tyringe, och hon lider lite grann av att skolan är så antireligiös. Kyrkan får inte komma in i skolan eller någon religion. Och de hänvisar ofta till att vi kan inte tillåta svenska kyrkan, för vad är det med andra religioner? Men de andra religionerna har ju ingenting emot det egentligen. Men det är bara ett svepskäl. Därför att fortfarande är den här materialistiska, i grunden kommunistinspirerade klicken som styr här i Sverige. Och det, ändra på det, det är en utmaning. Men ett sätt att göra det är ju genom den här forskningen om nära döden upplevelser. Så jag är övertygad om att inom 10-20 år så kommer det gradvis att svänga det. Men vi kan ju hjälpa till genom att sprida den insikten på olika sätt. Ja, det var väl vad jag tyckte jag skulle säga idag. Så jag tackar att ni lyssnade så uppmärksamt.